Jag fiska upp den här. Jo. En kost. Jag fick en kost igen här. Jag har fan en siamare. En kost i siamare. Vad är det för siamare? Jag får se ljud. En siamare. Jag är besviken på att inte du lärt dig det här, varit i så här länge. Jag har skickat iväg dig med ett uppdrag till Brighton. Och lära dig på som engelska, vad säger man? Ja, men det där ska du ta direkt nu. Nej, det kan du inte göra. Nej, det ska du inte göra. Men min kusin kan inte hålla med om det. Jag känner att jag inte stopp där alltså. Men de kan gärna få lära sig det korrekt. Det är korrekta vägen. Ja. Jag måste säga adapt to the culture. Ja, men det är också snäll mot din kusin. Det där är fan... Ja. Det är jag säger att det här är inte det här på riktigt engelska. Eller på svenska då, om man kallar det. Vad hände där uppe? Det här våldtog en... Ren. Men den har gått under bryggan. Det är ännu bättre. Ja, men det kan inte denna det äter ju en sjöko upp och dör där. Ja, det finns så många bra anledningar att inte lämna fan under. Nu är det kört. Men det kommer ju på andra sidan säkert. Nej, det kommer ju ta 4 år. Nu ska vi titta på 2 dårar som kommer. Får man putta i någon? Det här är inte. Det här är fantastiskt. Det borde komma ut så här. Det här är våra. Det här är de vi vill umgås med. Alltså fan. Men. Hur går det? Har ni tappat bort det alla? Fan, jag behöver riktiga kompisar. Vi kan komma hit imorgon. Då kommer inte på andra sidan. Trillar inte ner nu då istället. Det spelar. Den ena dumma än den andra, eller hur Patrik? Sorry? Den ena dumma än den andra. Oj, gudarna vet. Det var jobbigt, jag var vid gränsen. Så vi äter 30 igen. Får jag planka en gång? Var är det? Det är dagen 30 på en bro. Ja, fy fan, jag med. Det är bara en morgon och en dag kvar. Då kan du bara 1-0-8. Var la du den då? Här. Ute där. Ja, där. Joppe, död eller levande! Det där kan du, Patrik. Du är för gammal för att du sätter den. Jag har sett den. Du är för gammal för det. Rädda Joppe. Du är levande. Rädda Joppe. Men Joelbita, vad heter den? Åh! Kommer du ihåg? Ja. Vet du vilket dagis vi spelar på? Nej, men han var ju duktigt många gånger. Mitt dagis. Jag gick fast med man får inte säga så. Nej, jag gick med Joelbita. Nej! Jo. Gjorde du det? Ja, jag och Joelbita gick med dagis. Nej! Jo. Kommer du ihåg? Det är mitt dagis. Det är mitt dagis. Joelbita. Ja, men och vi ska ha släkt här, va? Vi? Jag är inte det. Vi är bukfogar. Men vad bra, då måste det vara kall nu då. Ja, det är jordbitar inte den här dagen. Googla Youtube för jordbitar. Då kommer det se jävligt dåligt på det. Ja, det kommer det. Jag kommer inte ihåg det. Du är nu för... Det var ju... Gick det upp den? Jajamän. Det var ju inte bra när jag var liten. Det är fan starkt jobbat. Gjorde du det? Gick till jordbitar? Ja, det är mitt dagens insta på. Fantastiskt. Jag bytte när jag var 6 år, för det var ingen bra dag. Jag tror inte han hette... Joel var ju där. Ska vi... Jag tror inte han hette Joel Bitar. Han hette Bitar efterhand. Ja, men det är roligt. Jag har... Skön att Gagge spelar in där. Kommer på YouTube sen. Vi kommer alla få sparken för... Hets mot folkgrupp. Han ska skita mig då. Nej, mot Bitar. Alkoholmissbruk. Nej, det är ta visken. Jag tycker inte att visken. Du är inget. Nej, jag tycker inte att den. Ja, vad är det här för något? Vill du verkligen vara släkt med det där? Nej, jag är inte släkt med det. Oj, det. Jag har inga blodband. Finns inga bevis. Gör inte det. Klart slut.